Det blir 11 mot 9, lika många på varje.
Apri abraço, próximo leve, um jogo, a melhor desse. Äntligen! Nu fick jag till den. Thank you.
Erik är med! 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 Erik är med!
Anja Harrel, którą byłem z tych kolorów. Det var en spark.
Aslan Mami Gönçtan bu yeni kazanırsa tüm bayla dedim abi. Yaptan mı sonra ne dedim abi? Şimdi baskı bu boşa. Sí, esto es
سه هو يدم قاد قاضي Yeah, boss.